Hallå Europa, Linda här och välkomna tillbaka till en helt ny Sims 3-video här på min kanal. Carl är den som har vaknat först och medan de sov så ploppar den här lilla rutan upp. Det är bara ett par dagar till spökeridagen. Från och med imorgon kan barn och tonåringar börja med bus- eller godisrundor. Glöm inte att fixa din dräkt. Ja, som det lyder, barn och tonåringar kan gå bus eller godis i Sims 3 med årstider. Nu har inte jag, jo jag har en unge men det är ju varken barn eller tonåring. Så det får vi ta en annan gång. Men detta innebär också att det kan hända att det kommer barn och tonåringar till min dörr och plinga på. Så man får vara beredd på det. Nu vaknar även Jenny. Isak sover. Du kan ju ta och servera frukost. Why the heck not? Läsa ett nytt recept. Ja, men det kan du väl också göra. Jag vet inte. Okej, du fyller om en dag. Så vi får se om vi hinner ha ett litet födelsedagskalas för Isak den här videon. Hämta rent tvätt kan du göra. Den verkar vara torr nu. Och tänga hela natten. Sen kan du bara vänta, I guess. Jag har även funderat lite på mina spelregler så att säga. Jag har laddat ner en mod. Ytterligare till mod. Dels har jag uppdaterat den här moddet som ändrar lönen i Sims 3. Ifall man inte har något mod så blir man ju galet rik väldigt snabbt. Jag tog bort det gamla modet jag hade som halverar allting eller vad det var. Det gjorde att det blev lite svårare. Men personen i fråga hade tydligen uppdaterat det här modet som gjorde att det blir lite mer rimligare. Så jag laddade ner den nya uppdateringen. Sen även så har jag laddat ner ett mod som gör att ifall, som här nu, ifall han går till jobbet idag så kommer hans betyg gå upp. Och även fast inte han är bra relation med sin partner eller logik så kan han fortfarande få befordran. Det tycker jag är lite märkligt. Så jag har laddat ner ett mod som gör att ifall han går till jobbet, den här blir maxad och han inte möter de här, det här ska ju vara liksom helt grönt liksom. Då går han hem utan befordran plus att den här går ner till noll igen. Så jag tycker det är lite mer rimligt. Man ska inte få befordran om man inte möter kriterierna liksom. Och sen därav har jag kollat på mina spelregler. Carl här vill skaffa en befordran och jag har ju gjort så att ifall inte han önskar till exempel att han vill bygga upp sin färdighet och logik så gör jag inte det. Men jag har funderat lite på att han vill ju ändå få befordran och få en löneförhöjning, vilket betyder att han vill ju jobba upp liksom. Så då betyder det att jag kommer hjälpa han att träna på schack, även fast han inte önskar att få den färdigheten. Jag hjälper han lite på traven så att säga. Jag hjälper min sim att nå det han vill ha. Det är väl lite det som är poängen. Så han ska få träna på schack här medan Jenny gör, oj gud, ursäkta, frukost. Jennys samåkningsbil kommer om en timme. Samma med Carl. Jenny är ju fortfarande på mammaledighet. Du gör din eller frukost där, då kan du ta och ta hand om Isak här för han vaknade jätteledsen. Du kan ta och göra så och ta en tallrik. Jo, det är ett litet vän. Du kommer snart få byta blöj också, men du kan lägga ner den så länge och sen gå på toa. Nej, okej. Okay. Det ser ni, ifall man har den här prydlighetsegenskapen så betyder det att toaletten är så smutsig nu så vill inte hon använda den. Makes sense. Jag är nog lite också så, måste jag säga. Så hon ska gå och göra rent den innan hon använder den. Carl går till jobbet nu. Och medan du är på jobbet kan du lära småprata med partner. För du behöver ju som sagt bygg upp din relation med din partner. Byt med smutsig blöja. Det jag gör nu helt enkelt är att jag försöker hjälpa Carl att nå befordran. Vi har inte riktigt råd med en dator. Är du så ledsen? Du mår ju jättebra. Ta en tallrik, stoppa undan.
och få en löneförhöjning. Jenny här vill inte få en befordran utan hon vill bara få löneförhöjning. Och det tror jag det bara sker automatiskt när hon går till jobbet. Så det är ingenting jag kan hjälpa till med. Så det är ju någonting hon behöver gå till jobbet till för. Jag tror även att hon kan bli kompis med sin chef och sen gå till honom och fråga typ, hej, du, kan inte jag få en löneförhöjning typ. Men jag tror man måste vara typ väldigt bra kompis med sin chef för att få det. Hon vill lära sig ett nytt recept och jag vill minnas att jag köpte massa receptböcker förra videon och det gjorde jag. Du kan få lära dig svampomelett när du har ätit upp där. Och det går väldigt fort där med partnern, vilket är väldigt nice. Men eftersom han bara är i level 2 i sitt yrke så jag tror inte det kräver att han är best friends med den. Oj, det gick fort himla. Ja, och du önskar inte något mer nytt sådär, så jag tänker att du har lite frihet just nu. Ställ upp i tävling i bokhandeln innan det är för sent för att tjäna lite pengar och förbättra din logiska färdighet. Ja, det kan vi behöva för du vill ju faktiskt... du behöver logik så att du kan göra det direkt efter jobbet. Oh, Jesus. Samla information i kontorsbyggnaden innan tiden tar slut för att få ett förbättrat arbetsbetyg och förbättra din relation med chefen. Ja, det kan du väl också göra så du är fullt upp här nu. Och Jenny som sagt har lite frihet här nu vad hon vill. Hon får göra lite vad hon vill. För det är ingenting som hon önskar sig specifikt. Så vi snabbspolar bara här tills Carl är klar. Och han ska ju göra de här olika grejerna här också. Samla information. Så han kommer göra det här efter jobbet. Så vi klipper lite här och så kommer vi tillbaka när Carl är hemma igen. Eller när Jenny vill någonting. Så där då. Carl är hemma nu. Han gjorde de här två sakerna som jag behövde göra. Ja. Carl ska fortsätta träna på schack. För att kunna få den där befordran. Du vill småprata med Carl, det kan du väl få göra. Jenny lagar tvn at the moment, den gick sönder. Och du lär ju få en nivå nu i alla fall. Frågan är hur snabbt det går. Köpa en bok? Nej. Den illa varslande fullmånen stiger sakta upp på natthimlen. Det är fullmåne. Det här kommer expansionspaketet övernaturligt tror jag heter. När det kommer massa varulvar och allt sånt där. Och nu ska det egentligen komma zombies ur marken, men jag har tagit bort det. Jag gillar inte zombiesarna. De fyller ingen funktion. Enligt moi. Jenny, du är ledig imorgon också. Så ta och sov du. Du är också väldigt trött. Så du kan också gå och sova nu, för du ska ju faktiskt jobba imorgon. Ta och svara. Först är din partner som ringer. Vi har inte riktigt tid att prata i telefon nu. Men tydligen så ni är bra kompisar här nu. Eller bekantskap, men det räcker tydligen för jobbnivån där. Det är bara en poäng i logik du behöver för att kunna få befordran. Och som ni ser här, förut var ju den full i grön och nu har den sjunkit ner. Det är ju på grund av moddet. Han är fortfarande i nivå 2. Men därför att inte att han ska få befordran fast inte han har uppfyllt de här grejerna. Men nu sover hela familjen Holmqvist så jag spolar här och så klipper jag och så syns vi när de har vaknat. Sådär då, nu är Carl vaken och precis läglig till att byta en smutsig blöja. Och gosa lite. Jenny fick upp mitt i natten för att ta hand om Isak så att hon behöver sova lite mer. Men du gör så, du kan ta en dusch, du kan ta och äta flingor.
Så får vi se om du hinner spela lite schack innan du ska till jobbet. Köpa ett nytt recept. Det kan du väl få göra efter jobbet. I don't really care. We have the money. Res till Kina och överlämna en av dina böcker för att få en kontantbelöning. Nej. Isak fyller år. Idag ger han sig ut på nästa del av livets stora äventyr. Varför inte köpa en tårta och fira honom med en fest? Det hade jag faktiskt tänkt att göra. Vi ska ordna en liten födelsedagskalas för Isak. Vi känner inte jättemånga. Men jag tänker vi kan nog ta med hans kollega och chef. Och det verkar som att hon är kompis med Agnes Rinkbak. Så jag tänker det ska vi fixa här och nu. Har vi någon ordna fest? Det som är så nice med Sims 3 är att man kan ordna fest här, men man sätter en tid på när man vill ha festen. I Sims 2 så fort man ringde och ordnar fest så var det liksom där och då. Inte här, vilket är väldigt nice. Carl är på väg till jobbet där. Jenny ska ringa och ordna fest. Födelsedagsfest, vi kan säga att den ska börja 6:17. Ledig klädsel. Nu ska vi se. Så. Vi kan ju testa att bjuda över Dustin också. Det är ju kollega till, det sker förresten till Jenny. Agnes var ju kompis. Jolin, nej det var Zelda som jag tyckte var en liten fin sim, så vi kan ta med henne också. Sen, ja det är inte någon jag känner. Zelda och Dustin är rätt säkert på att de inte kommer för att de inte är så jättebra kompisar. Men ja, 17:00. Ja. Vi kan göra sådär. Du är på väg, den kan vi ta bort. Städa så det skiner, why the heck not? Vi gör så, använd och duscha och så tar du en frukost. Sen kan du ta och städa huset, men det verkar inte som att det behövs. Du tog dig till kontorsbyggnaden i tid och spelade in massor av bevis som kan användas för att bura in brottslingarna för gott. Då fick du bättre relation med din chef, tror jag det var, precis. Inte för att du har någonting med det här att göra. Du fick lite jobbprestanda också, men det kommer ju försvinna eftersom han inte når kraven till logiken där. Så han kommer ju inte få befordran idag, vilket är väldigt nice. Även fast man vill ha pengar så det känns gött att inte få befordran, även fast man inte borde få det. Nu kan du städa huset. Tvätta kan du väl också få göra. Jag har väl inte jättemycket kläder att tvätta, men allt är bra att göra. Snabbspola lite. Så du vill ju köpa ett recept också. Det kan ju du göra med efter jobbet direkt där. Du är ledsen. Är du hungrig och så? Ge flaska, byt blöja, gosa och lek med. Så. Du behöver kul så du ska få läsa något. Kan inte, fanns det inte? Där. Nej, okej. Hur man undviker betongskor kan du väl få läsa. Eftersom hon är bokmal så gillar hon... Hon föredrar att läsa böcker än att kolla på tv. Jag tror hon får mer kul snabbare eller något sånt där. Hon får mer kul genom att läsa böcker än andra simmar som inte är bokmalar. Men vi kan väl klippa ytterligare här. Hon sitter och läser och Carl är fortfarande på jobbet. Så jag återkommer helt enkelt när han är hemma. Och det är dags för the party. Sådär då. Carl är hemma. Det är snart dags för festen. Vi ska köpa en tårta.
Då tar vi den här, tycker jag. Den är väldigt fin. Jenny gör över lite käk för festen. Kan vara alltid bra att ha ifall de känner sig att de blir hungriga mitt under festen. Carl behöver kul, så han sätter sig och tränar lite på schack. Och det verkar även som att de första gästerna är här. Och de dök upp allihop. Kul. Du kan ju hälsa på Zelda som tydligen är gravid. I had no idea. Nej, don't touch the baby. Vilken är din partner? Jag måste fråga. Vänlig. Fråga om relationsstatus. Ah, Gopias. Okej, chefen drog igen. Han kom och gick, det var väl trevligt. Här är hans partner, så jag tänker vi kan lära känna lite. Ja, hon fick nobba och gav blommor till Dustin, men han sa nej, Arud. Han gjorde samma sak. Hon bara, fuck no. Vi tar bort det där. Det där var... Ja. Jag vill bli kompis med Monica. Hälsa på Monica. Men pratade du med henne? Jag tror inte riktigt att du gjorde det. Fråga om relation och glädje för barnen. Hon håller fortfarande i vår unge. Det är väl bra att kanske träna då inför hennes egna unge. I don't know. Prata med lite folket. Hon är gift. Fråga om karriären kan du göra. Står vi i vägen för dig kanske? Kanske det vi gör. Jag tror det var det vi gjorde. Så. Du kan gå på toa jämt snabbt. Använd. Och sen blås ut ljus. Isak! Ge mig min bebis! Let's go! Och du är trött och hungrig. Kom alla och... jaha. Ja, det verkar det kanske inte bli som en bra party. Eller i och för sig Blair är kvar. Så festen är vi inte över än. Jo, nu. Dagarna har flugit förbi och Isak är nu ett småbarn. Han behöver fortfarande en hel del omvårdnad men kan nu även lära sig grundläggande färdigheter som att gå och prata. Vad han lär sig i den här åldern kommer att lägga grunden till hans framtida utveckling. Hade ganska trevligt kul. Ja, och nu ploppar det upp massa sån här grejer. Jag har tänkt att, eller som alltid, att... Alltså man kan ju lära barnen att gå och sånt där. Men önskar sig inte föräldrarna att lära sin unge det, så gör jag inte det. Men jag tror att här dök det lite potträning. Och så. Blev en blygsam framgång, okej. Men den verkade ha gått uppfyllelse ändå.
Pottrarna, Isak, det ska du få göra. Vi ska köpa en potta. Yes, I know. Vi behöver även lite leksaker. Frågan är, får allt plats? Jag tror vi får sätta in där ute. Du vill också potträna honom. Vi gör så där, vi tar bort den. Sen var det ingen mer du vill spela schack. Men jag tror att det får vi hoppa. Ja, jag vet att du är trött, vännen. De kommer. Du kan stoppa undan rester. Städa det. Sen kan du ta och sova. Du kan ta och sova också. Så, och så klipper vi här igen. Och så kommer jag tillbaka när de har vaknat. Så där, Jenny har vaknat. Och du kan ta en dusch och använd toaletten. De vill köpa en sittvagn. Där vill jag faktiskt ha en. De har inte plats med att önska den. Alltså jag kan låsa in den, men whatever. Det här är så gulligt i Sims 3. Det här är nämligen en barnvagn liksom. Och när de kan ta en promenad med Isak. Och ni ska få se sen, det är så gulligt. Det är även torsdag idag. Det borde ploppa upp precis. Hurra, idag är det spökeridagen. Det är dags att fira. Besök höstfestivalen eller ta lite godis. Glöm inte att idag är det sista chansen att gå bus eller godisrunda. Gå den där rundan kan ju inte vi göra. Vid det här tillfället kan man ju ordna en skördefest. Det tänker vi inte göra, utan jag vill ta med Isak. Och ta en promenad, ja, precis det ska vi göra. Isak sover en liten stund till. Så du kan ju ta och städa undan lite. Ta och sätta dig så länge. Isak behöver gå på potten direkt när han vaknat. Vilket borde vara väldigt, väldigt snart. Hon står redo. Där vaknade han. Då kan du ta och gosa med honom. Byt klädstil, vardag. Och träna, kom igen innan han kissar i blöjan. Bra. Perfekt. Oj, prosit. Så. Sen kan du ta och mata han i barnstolen. Och så kan du själv ta och äta frukost. Du kan ta och ta en dusch och gå på toan. Du kan sen också äta frukost. Gav du inte han någonting? Hallå, ge din ungen mat. Så, ät fingor. Räkningen kom också. Gratulerar. Alltså jag vet inte vad det här är. De känner inte de här personerna. Jag vet inte om det har med modet att göra. Jag har ju landat i en mod som gör att personerna runt omkring oss också gifter sig på barn och sånt där. Och när det väl har hänt någonting så kan det hända att de får rösningar på grund av det. Vi känner inte dem, så jag hoppar det. Betala räkningen kan du väl göra medan vi väntar. Sen kan du ta och släppa ut Isak.
Eller ska vi nu ta en promenad kanske? Gå promenad. Åk till. Så ska vi göra. Vi gör så. Lär Isak att prata. Här kommer även sånt där. Och då passar jag på att vi sparar den. För den försvinner. Så vi tar bort den där faktiskt. Nu går de. Du kan också ta och gå hit. Gå då. Så. Och så ska vi följa efter. Det här är så gulligt. Tänkte jag säga. Nu ser det lite buggat ut. Så nu blir det lite bättre. Look at this is so cute. Jaha, vad händer där? Jaha. Då tar de bort vagnen. Varför gjorde ni så? Så, aha. Ni kan inte gå in i förspacket. Jag tror inte att det här bygger upp kul eller någonting på något sätt. Det är bara so adorable. Ja. Åh gud vad rädd det blev. Det där spökhuset skrämmer skiten ur mig varje gång. Vi är framme. Och de ska ta gratulationskort. Tänkte jag nu på en gång. Kan de väl göra det? Ta foto med Isak och Carl. Det här är ju första kortet de tar tillsammans sen Isak föddes. Som vi också kommer hänga på väggen där sen. Du går i spökhus, men jag tänker att vi passar på. Du kan ju faktiskt träna på din logik. Ska se. Åh, kolla på detta! du går och tränar på schack kan du göra när vi ändå är här. Du kan ta och sätta ner han här. Vad är det knott? Du kan ta och skörda pumper. För hon vill karva några. Jag ska se. Vi ska se till att göra det. Nu tror inte jag att Isak kan göra något speciellt här. Så. Han får hänga i där. Jag tror inte det finns någonting alls du kan göra. Skörda lite pumpor. Du tränar på logik. Jag undrar vad man kan köpa. Lösa in festivalbiljetter. Man vinner ju biljetter genom att göra saker på festivalerna. Och med dem kan man köpa saker med. Men det är ju olika från olika sån här festivaler. Så jag har faktiskt väldigt sällan löst in såna här biljetter. Jag tänker att vi kan ju kolla vad man kan köpa under höstfestivalen. Det står ingen här. Hallå. Där kom du. Paraply och lite sånt där. Man kan köpa en äppelhink, slush, strut, apparatvagn, hästskobana, fågelskrämma. Tydligen kan man köpa spökhuset, jag vet inte. Det är väl kanske lite små prynader bara. Jag tror man kan köpa det för riktiga pengar också, men det är nog väldigt dyrt. Men målet är väl kanske att köpa en sån här fågelskrämma. Så vi får spara på festivalbiljetterna för att i framtiden köpa någonting. Vart har vi Isak? Sitter du kvar här du? Ja, det gjorde du. Då kan ju vi ta och gosa med dig. Vi kan ta och kikla. Vi kan ta och attackera med klon. Och hon vill ju faktiskt lära Isak att prata så att du kan väl påbörja här innan nu. Du spelar fortfarande schack. Då lär du få befordran imorgon. Där har vi en katt med loppor. Och en varp som förstör saker. Kul. Och hon vill lära honom att gå också. Ni får allt på en gång.
Men det lär ju komma igen, även fast det försvinner. De fick sin lön för personlig ledighet. Isak fick nivå 3, så att du behöver inte träna mer. Du vill gå in i spökhus, så det ska vi göra. Ni sitter där. Vi kan följa med Isak så länge och gå i spökhuset. Och varje gång han kommer ut härifrån så kommer det hända olika saker. Han kanske är, han blir rädd, han kanske är tuff eller känner sig tuff. Man kan även bli spöke, vet jag, en kort stund. Vi ska se vad som händer med Karl. Ingenting? Och då fick han den här, rörd av zombiefingrar. Det är alltid otrevligt att bli berörd av oinbjudna fingrar. Men det är något med en zombies slämmiga beröring som ger extra kalla kåra längs ryggraden. Men han fick plus 5 i humör, så han tyckte att det där var lite kul. Och tydligen så kan man gråta åt de här. Det här är ju riktiga stenar, så att säga. Man kan gråta åt dem, men det är ingen som är död riktigt, så onödigt. Sen är det inte så mycket mer förutom det här. Vi kan ju testa det här också. Det är över. Pajärta-tävling då. Delta i pajärta-tävling kan vi göra medan de sitter här. Det är Karl som får göra allt idag. Vi kan ju ta över den här till Karl, så kan han gå med Isak hem sen. Är det några som kommer och ska delta? Det är ingen som vill vara med. Då får väl du vara med och så får du vara med. Vi kan inte stå här själv. Och så får du också vara med. De brukar komma själv, men ibland får man hjälpa till lite. Och så hoppas vi att du vinner här nu då. Där blev någon osynlig. Okej. Okay. Kom igen, Karl. Det ser inte ut som att du kommer vinna. What a shame. No. Du är snart klar ju. Du vill också lära dig att gå. Där får du ta den. För nu lärde hon precis honom att. Frågan är. Du får, vi hinner nog inte gå hem. Plocka upp Isak så får ni gå hem. För han är jättetånödig. Jag vill gärna hinna potträna. Så får hon göra det. Du hinner liksom inte riktigt. Vi hoppas att vi hinner att träna. Kom. Nej, okej, vi hann inte. Synd. Då kan vi byta smutsig tröja, blöja, gosa, mata på golvet. Där flög kameran åt helvete. Fel person. Du ska gå på toan. Du kan ju ta och städa lite. Kan du ta och äta lite, för du åt ju inte där borta. Sen kan ju faktiskt du ta och leka med lite med Isak. För du ville prata med honom. Och prata. Bli kompisar. Så. Där är så gulligt att attackera med klon.
You're so cute. Kikla kan du väl få också göra. Så kan du ta och lägga den i spjälsängen. Då ska ni också ta och sova. Han är inte riktigt trött än, men han lär ju bli snart. Vi kan ta och lägga pumporna i kylen. Vi ska även ta och sätta upp den här this one. Men frågan är, kan vi flytta upp den? Det kunde man. Men herregud. Testing sheets enabled true. Ja just det, och sen move objects on. Så, nu. Så. Fint. Alla tar och lägger sig. Så. Så där får bli allt för den här videon. Jag vet inte, den här verkar också bli väldigt lång. Men det var så mycket som hände på en gång som jag ville göra. Men tycker ni om videon får ni jättegärna tumma upp den. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om du inte redan gör det. Och så hoppas jag att du får en super duper bra dag. Så syns vi i nästa video. Bye bye!